Ja, S-studenter står här och demonstrerar mot den tandvårdsreform som regeringen nu går fram i tillsammans med Sverigedemokraterna. Varför är den dåliga för er? Väldigt många unga har låga inkomster. De lever på ett CSN eller en ingångslön. Och att i det läget gör det svårare för dem att få tandvård genom att avskaffa avgiftsfri tandvård från 20 till 23. Det ser vi som oansvarigt och det polariserar Sverige. Ert eget parti har inte heller gjort det billigare för unga. Det finns ju alltid en diskussion kring S-kongresserna om man ska göra en tandvårdsreform. Hur ser ni på det? Nu har arbetsgrupperna gått fram med ett högkostnadsskydd i tandvården. Det tycker vi är bra. Och till S-kongressen så kommer vi driva den här frågan väldigt hårt. Vad tror du att reformen som regeringen och Sverigedemokraterna går fram med, vad får den för konsekvenser för unga? Den kommer få konsekvensen att fler unga väljer att avstå från att se tandläkaren även fast de kanske har behov på grund av att det helt enkelt är för dyrt. Det kan kosta upp till 7 700 kronor för en tanduttagning, en undersökning upp till nästan 3 000 kronor. Det är ju riktigt läskiga siffror för någon som lever på ett CSN som är 13 000 kronor i månaden. Från 19 så kommer man då att betala med sin tandvård själv. Vad vi gör är att vi flyttar fokus till de äldre. Och de är många, 67 plus, och många av dem har väldigt dålig tandhälsa. Och vi gör en reform för dem som är väldigt efterlängtad och nödvändig. Därför att många har inte råd att gå till tandläkaren. Man sänker skatten mest för de som har mest. Det är en väldigt konstig prioritering när man prioriterar de som har mest resurser över de som, bland de som har minst resurser. Ja.